hela röda kedjan. Vad sa du här? Hörnor? Nej, det är grejer. Jag förstår inte vad hörnor först och fan. Ska du fan ut den här? Ja. I helvete. Ja. Det blir också en dålig connection. Nej. Nej. Nu är det lugnt. Ska vi lota dem med så här framöver? Ja. Nu man kan gå in i det här. Man kan inte gå in i det här. Ja. Man kan gå in i det här. Kanske. Scrap metal. Car tier. Är det som är bakom er? Ja. Oops, jag fastnade in. Jag måste ta fram din jävla pistol istället. Varför? Droppa ju där. Why? Dör jag äckligt som. Ja. Det är ni som ska döda Thomas, jag är spotter. Jag dödar survivors. Eller? Ja, och sen möter jag en survivor så dör vi. Så springer du ut med sniper i handen. Vad fan är ett får mitt ute på grejt det här? Va? Du såg ett får, men vill inte eller vad? Det är ett får. Så åka bak oss. What the fuck? Nej, shit. Skjut mig ut i hangaren så jag bara springer. Nej, det är inte dåligt. Jag får ju banish wound på det här. Jag blöder inte. Skit om mycket zombies kommer ut i huset. Jävlar! Du spränger. jag tycker jag skjuter den där. Ska du skjuta fåret? Jag fick till cannon. Ja. Krävs så mycket kraft. Det kommer flyga iväg då. Ska du kvar hitta kött? Och den här grabben! Ah, nej. Skjut den här så kommer allting han gör. Ja, det finns ben min. Jag kan ta honom. Nej. Akta dig för fan. Han. Han springer här bakom. Han springer bakom snomskar. Han ställer vapnet och visar sig sådär mitt. Det är inte jag som har gräns, det är ni. Ja. Nu kommer han. Kör ju fresh bara. Enligt springande vakttornet också, om fan är. Vilket jävla vakttorn. Nej, alltså menar... älgpasset. Fick jag älgpasset? Fick flygtornet. Fick jag älgpasset? Går så här i tornet. Det var bra. Men jag syns ju som fan om man ligger där uppe. Det är en svart kryss där du ligger och rör sig. 50 kärlen. Då kommer somna dit. Ja, så klättrar du upp så dödar honom. Ja, och sen disconnectar du. Va? What? Ska jag dö och sen disconnecta eller vad fan? Eller disconnecta för det där. Ah. Ja, fan, det regnar. Shit, vad zombies där. Kikare. En snork ägrade. Låt han vara. Det ligger någonting åt vänster. Det ser ut som att han slår skott. Ja, det är en... AK-mag. Det är en AK-mag. Vi ägrar där. Grabbar! Alltså jag har typ 10 stycken DMR i magna. Du får börja köra med DMR. Men nu kommer de. Jag tänkte inte droppa ut. Hörde, de kommer. Den är söt, den är fin, man ska klappa den. Jag skjuter fan i magen, jag borde inte. Alltså vi sitter fast här inne. Det är lugnt. Min aim är så jävla förbannat fucking bra. Det var lite mer skott faktiskt, grabbar. Du skulle ha haft Gar och Akon. Jag skulle nog ha haft det. Den här är faktiskt ficklampa. Oj. Alltså bort med dig! Döda! Ska vi ta andra här? Var? Ja.
Hans namnstör är revolver. Ah, jag blev skjuten i benet. Bröt benet. Nej, det är revolver, en jävla revolver. Ah, vad har du för något då? G17. Ja, men låter. Jag har blivit skjuten av dig. Nej. Jag har fick den här med chockgrejen. Men vad fan, aj! Blödiga. Ja, men du har inte... Alltså, spåna upp där utanför, vi drar! Ja, men spring bara. Vänta, jag måste bandagea. Ja, men det skiter fan vi. Jag har 6000 HP. 6? Men jag har en bland... Ja, jag har 6. Jag har också bland där. Men det är bara in i... Nej, vet du... Brandstationen är ju typ av Bloodbags, kanske. Är det en brandstation här? Ja... Hade man inte aggat här någonting va? Nej, bra. Sitter innan bandage och sånt då. Det kommer ju jävligt. Nej. Oh, det kom massa. Vad omstör. Jag kan kastat smoke grenade. Så, Kön, om du har efter smoke grenade. Det är mer smoke grenade. Bandagea mig. Bandagea mig. Nu, gilla mig. Jag har ju en granat. Kasta inte granat. Det är smöjligt i alla fall. Är det bandage då? Jävlar, jag måste käka. Klubb... Vilket var klubb i alla fall? Bloodbag. Ja. Jag tar fan min bloodbag. Jag råkade ju droppa en bloodbag förra gången vi var här. Fan vad dum jag. Bara för att ta AK en mag. Nej. Du hade det i dig. Ger du mig blood eller? Där då? Va? En bloodbag. Vad fan, vad säger du? Hur ger man bloodbag? Du håller, du scrollar bara så ser du give blood transfusion i alla fall. Ja, nu sa jag. Jag ser ju bara banish wounds, hur? Jag blöder inte. Jag är bara painkiller. Någon sköt mig. Någon. Jag har inte skjutit dig. Jo, jag har inte skjutit dig. Nej. Jo. Nej. Ja. Fan, jag missar. Men jag kom ganska långt där. Ja, nu springer jag. Spring. Spring. Spring, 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 spring. Nu blir det lite färg på spelet i alla fall. Nu har vi inte bara... Nu har vi inte bara gjort oss hörda, nu har vi gjort oss jävligt sinta, eller sedda med... Smokes också. Grabbar, det hjälper inte. Åh, oh, shit. Så börjar vi springa för? För att vi är dumma huvud. Ja, eller hur? Jävla Ricka. Zombies här med! Men alltså, fuck. Militärer upp, ah! Upp på huvudet! Det är den här gången här, den här goa. Det är den här gråa tvält sig, höger liksom. Ja, jag är på väg. Höger! Det är zombies här också. Oh shit, det är många. De kan ju bara gå och sakta dig ner. Jag ska stå här inne och typ cover eller? Jag är ju skjuta jävla då. Kolla om det finns någonting bryt till det. Empty tin cans. Va? Det finns fan empty tin. Jag måste dricka. Jag kastar två sådana också. Jag har två mag kvar. Oj, vad så lite. Ja. Han hade förstått oss bara. Kommer ännu mer. Kommer vi ändå? Där kommer de, ja. Genom dörren. Det är så bra. Nu är det typ inga kvar. Den får ju krypa, nej det kommer bakom. Det är pasta. Det kommer. Ska vi springa till brandstationen? Sängd och dörren kommer det mer från.
Men jävla bonde. Fan, och skämmen är jag överlägsen. Ja. Jag måste ladda. Lugnt. Jag håller ställningarna. Alltså, ska vi dra ifrån det? Springa till brandstationen? Ja, vi gör det. Ska vi gå på taket? Ja, vi ska upp på taket. Vi ska disconnect. Kom igen. Han känns som ett självmordsuppdrag. Det är typ det. Det var så sjukt där. Ja, de var uppe på brandstation. Jag vet. Vill du ta skadar? Ja, jag står på taket. Vart skadar? Vart är ni? Jag sitter där. Jag är under bakom en mur där borta. Jag ser ingen. Jag ser ingen. Jag såg att han satt typ på brandstation, tror jag. Han satt typ på taket. Kompisar, såg du eller? Vad sa du? Nej, jag kan inte se honom. Han gömde sig redan. Jag ser ingen. Hur gör vi nu då? Jag är en. Kom in till mig, vi kan stänga fram då. Vart är du då? Vem som skjuter? Är jag. Ta det. Är jag borta vid en mur? Ja, precis här.